Först var jag väl lite, vad ska jag säga, jag ska inte säga tveksam, det är inte rätt ord att använda, men jag hade nog tankarna på att antingen komma till ett lag där vi har chans att slåss om Champions League igen, eftersom det är, jag har fått uppleva det en gång och det är en fantastisk upplevelse och det är intressant ur ett taktiskt perspektiv för att du möter andra fotbollskulturer. Eller som också växte fram efter Hammarby och det var av sig att få bygga upp, vara med och bygga upp någonting igen. Liksom som man har fått förmånen att bygga det här i Kalmar som var. Och ju mer varje dag som gick så blev det på något vis intressantare och intressantare med Hammarby. Så idag ångrar jag definitivt inte att jag tog den här utmaningen. Och det här bygget, för det finns en potential här som är väldigt stor. Men det gäller att alla drar åt samma håll. För man har definitivt potential att bli en av toppklubbarna i Sverige. 2 minuter har man bollen i fotbollsmatch i snitt. 88 minuter har man inte det. Vilket funderar vi mest på, när vi har bollen eller när vi inte har den? Backlinjespelare. Ta och titta på överflyttningen backlinjen. Och så får man in på en sida. Men, oj. Vi får se om ni har hittat samma saker i grupperna. Vi kommer att titta på en match, tyska ligan. Vinna tillbaka på. Om vi tappar på, det är viktigt. Driva upp det här passningsspelet. Ja, det är väldigt mycket nytt, men så är det ju. Det känns bara bra tycker jag. Det här är jättekul och alla verkar tycka att det här är intressant och någonting spännande på gång. Och vi ser fram emot det här. Ja, men gärna lite också. Skojar du? Det blir så.